Här kommer han in på upploppet. Oj, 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 vad det ser fint ut. Ingen har någonsin sprungit ett maraton som är så här långt. Och här kommer han nu, är de sista stapplande stegen. Och han... Nej, vad gör han? Han avbryter. Han går av. Publiken är i chock. Vad är det som händer? Jag vet inte. Ingen vet.